Tjena, här är vår intervju. Fråga 1. Vad för nytta är det att spela spel, tycker du? Jag tycker vi lär oss mycket engelska. Vi går ut socialt mycket. Krigarspel, Facebook, vad du än vill. Du lär dig mycket kreativitet eller taktiker. Du utvecklar din reaktionsförmåga exponentiellt. Det är vad jag tycker. Vad är det för nytta att spela spel? Det beror sig på, lär man sig, man kan ju lära sig engelska. Om du spelar vissa spel så kräver rätt mycket engelska att skriva. Hade inte jag börjat spela vissa spel så hade inte jag varit så bra betyg i engelska. Fråga 2. Vet du varför media ofta anklagar spel till att vara källan till våld? Vad tycker du? Det är för att media behöver ju någon att skylla på. Förut var det TV. Innan dess var det säkerligen radio. Nu när det kommer till spel och datorer, för att det har kommit vissa spel som handlar om våld och som till exempel GTA, San Andreas eller vilket GTA som helst. Call of Duty, Battlefield eller liknande. De är alla i krigsföringsspel. Och där går det på att döda andra. Och då tror de äldre inom media att vi påverkas negativt av detta. Men som en ung spelare kan jag försäkra er att det påverkar ingenting. Vi påverkas helt enkelt inte av det. Vi kan skilja från verklighet och fiktion. Det är vad jag tycker. Vet du varför media ofta anklagar spel till att vara källan till våld? Varför? För det är väl... Det är för man skjuter och massa sånt. Vissa spel. Du dödar folk hela tiden på alla spel nästan. Det är så. Fråga 3. Nyligen har några mediestationer sagt till att det inte tillverkas nog med spel för de kvinnliga spelarna. Vad tycker du om detta? Det kan ju påverkas både negativt och positivt. De spel tillverkas mest med män i tanken. Det finns vissa spel som tillverkas till yngre flickor eller kvinnor generellt. Men spelmarknaden är ändå dominerad av unga män. Så det finns kvinnliga spelare och de ökas varje dag. Men de har inte gjort någonting för att göra sig hörda. De har inte visat något att det finns något de vill spela. För att när de börjar spela spel så kan de redan veta att det här är en viss typ av spel som män brukar oftast tycka om. Det här är inte Barbie. Det här är inte Bratz. Det här är inte Facebook. Så är det. Nyligen har några mediestationer sagt att det inte tillverkas nog med spel för de kvinnliga spelarna. Vad tycker du om detta? Vad gillar tjejer att spela med? Sådana jävla Barbie-spel och sån skit. Ja, men det är fan, det finns ju spel till alla som vill... Till alla sorter. Ja, det är till allting. Det hittar jag. Det är ju MMO, det är för fan krigarspelare. Ja. Alla finns allting så de kan ju välja själv. Fråga 4. Ett gammalt uttryck är att folk säger att de som spelar spel är oftast nördar. Tycker du att detta uttryck fortfarande stämmer? Definitivt. Vi är alla nördar. Så fort du sätter dig vid datorn är du nörd. Så går du in på Facebook och kollar vem som skriver till dig. Du är nörd. Jag kan skriva till dig på Facebook om du vill. Du är en liten nörd. Men det beror på hur du ser det. För att du kan faktiskt på flera sätt vara nörd. Men andra sätt också inte vara nörd. Det finns flera stycken män som är ändå väldigt populära inom sin kommun eller var de än är. Och spelar ändå spel. För det är en hobby nu för tiden. Det har blivit engelska termet mainstream. Som betyder att det är i fokus just nu. Och det har påverkat mycket.
ordet nördar och töntar påverkas inte så mycket nu för att det är så många som gör det. Men tittar vi 12 timmar i datorn så är det klart en nörd. Ett gammalt uttryck är att folk säger att de som spelar spel är oftast nördar. Tycker du att detta utrymme fortfarande stämmer? Det beror sig på. Spelar du när du kommer hem från skolan med typ 2 någonting så, och fram till du går och lägger och så är man ju fan nörd. Det är bara så. Men spelar man typ 3-4 timmar om dagen typ. För tiden går ju så jäkla snabbt när man spelar så. Nej, jag spelar ungefär 3-4 om dagen, det räcker. Så säger jag på film. Sista frågan. Folk som spelar spel brukar oftast ha ett större ordförråd och vara generellt bättre på engelska. Vet du varför? Det är för att när vi socialiserar oss på spel, till exempel MMO, multimedia online, eller massively multiplayer online, tror jag är inte säker. Där finns ju bara på engelska som vi kan förstå. Det finns massa andra språk, till exempel spanska, tyska, franska eller några asiatiska språk. Men vi påverkas inte utav detta. Vi pratar mest engelska. Och där pratar vi engelska hela tiden när vi spelar. Så att vi lär oss utav praktiska delen när vi spelar. Det finns gränser och sånt man kan nå när man pratar svenska hela dagen i skolan. Men pratar du engelska varje dag, hela tiden ungefär när du spelar spel, då är det lättare att lära dig engelska än när du bara en antal timmar i skolan. Folk som spelar spel brukar oftast ha större ordförråd och vara generellt bättre på engelska. Vet du varför? Samma sak där. Spelar du, alla spel kräver engelska. Att du ska förstå det. Att du måste skriva, snacka kanske. Så generellt så blir man ju bättre. Bara du spelar ut spel i ett år som kräver mycket engelska, så har du lärt dig allting nästan direkt. Så får man bara fan bättre betyg. Hur bra som helst.